situation on the top, nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Nicht fahrbar. Nicht fahrbar. De sitter inte i hytterna? Ja, Piero står uppe. Jaha, okej. Okay. Vilka pratar ni om? Piero Gross och Paolo Di Chiesa. Eller vad heter det? Chiesa. Nej, säg inte fel på det. Det ena betyder kyrka. Ja. Och jag vet inte. Du vet ju visst. Nej, men jag gör fel på det själv. Chiesa har jag väl alltid sagt. Ja, eller hur? Chiesa. Nej. Chiesa. Ja, du ser. Nu ja, det, känns som när man försöker lyssna hur det har låtit Paolo Di Chiesa. Ja, jag tror att Chiesa är kyrka, så att säga. Jag tror att det är det man... Fråga Anja Chiesa. Pintan Persson. Pintan Persson. Där, nu går inte jag så mycket åt den. Muffan och allt det då. Det vet du. Muffan. Blir... men annars, muffan. Har någon som inte har sett de tidigare avsnitten här, så är det helt obegripligt. Ja, men det är lite uttalat. Nästa är obegripligt, så att det går väl i linje med övriga program. Ja, precis. Har man sett det, så är det fortfarande obegripligt. Ja. Så tänkte du. Så tänkte jag. Ja. Vi ska börja med att bara... Pernilla, många hör jag om dina diskhandskar. Ja, väldigt mycket mejl om det. Jag har på mig dem in i det sista, men kanske sista sändningen nu. Jonas Andersson hade twittrat till SVT Sport. Varför har Pernilla vantar på sig? Mamma undrar. Jag vet inte hur många jag har svarat, att jag är kall om fingrarna. Men du kan ju inte vara kall om händerna nu. Jo. Det är säkert 50 grader i studion nu. Ja, men det är sant. Alltså, jag är väldigt kall. Det är därför jag har handskar. Du tror mig inte. Det är så många gånger väg att ta av sig. Det är en grej. Ja, det blir en grej. Bara. Ja. Kommer du slänga handskarna i sista programmet? Ja. In i kameran. För de är utan. Ja, de hade svarat heter det. Att hon har skidhandskar för att behålla värmen. Ja, det blir många timmar ute i kylan för VM. Det är ju så varmt att... Det syns ju inte, men mellan vi är i bild i studion så kryper vi ner under studiobordet för att få skugga. Det är så varmt där alltså. Oj. Det är så fruktansvärt huvudet. Nej. Det är så allvarligt. Nej, det var inte det jag menade. Kom igen. Nej, jag menar verkligen. In i matchen. Jag menar verkligen inte att det var synd om oss. Men det är ju så varmt att huvudet kockar om man står där. Men grejen är att när du kryper ner där under i skuggan. Lite synd är det faktiskt om oss. Så är det faktiskt kallt. Jag var tvungen att ta på mig jackan. Kan du tänka dig? Alltså det var ju kallt i skuggan. Först är det för varmt och sen är det för kallt. Du ska ju ha. Ja, men det är därför jag har handskar också. Ja, okej. Okay. Så är det. Ska byta jobb. Så vi kan stå uppe i... Men det gick hett till i hytten också. På när Frida skulle åka. Du menar igår? Ja. Märkte du hur försiktigt jag... La fram det där utan att säga igår eller idag. Ja, det var skickligt i och för sig. Då förstörde du det. Nej, jag tycker inte. Jag tyckte du klarade det. Mm. Ja. Anja var... Ja, hon var peppad. Uppspelt. Laddad. Det är svårt att inte vara. Engagerad. Ja, nej, det var häftigt. Åker du med liksom då? Eller hur? Ja, men det gör jag. Alltså, jag först backar ju en bit så att jag får lite bättre syn på skärmen där. Och sen jag tycker ju att de filmar ganska dåligt på den nere delen. Så då måste jag ut... Från solfilmen så jag ser live istället. Men jag menar, det är nästan så att jag har mer sängnätter med Frida Hansdotter än vad med min egen fru. Så att det är liksom så här... Vad menar du nu? Nej, men... Ja, men det är det där ständiga skämtet vi har i landslaget när någon gifter sig. Det är liksom så här, kom till mig istället för jag vet mer om din livande, vad hon har för rutiner. Och det är ju lite så. Alltså det här är ju mina... Jag har ju, konka runt med dem i 10-12 år, så att det är klart att det blir lite extra nu. Det blir lite starka känslor. Och Pernilla, hon står och åker upp i studion också. Ja, jag brukar göra det. Ja, hänger ut lite över kanten och så ser man... Du böjer liksom, ja, du är med i varje sväng här. Ja, det är bra, det hjälper till. Ja, det kanske gör det. Någon hundradel kanske hjälper. Björn. Är det kallt eller varmt kaffe? Det här är varmt kaffe då, det är riktigt kaffe. Nu är det ingen så här fake tv-kaffe som vi körde en annan dag. När det var ovärmt från kvällen innan. För att, jag vet inte varför du gjorde så. Jag kommer tillbaka. Ja, gör det. Björn, jag kom på en sak som vi glömde prata om. Vi pratade om det här med att du har koll på siffror och sånt där. Födelsedagar är ju din grej. Eller hur? Ja. Har du koll på åkarnas födelsedagar? Nej. Ja, några stycken kanske, men inte så många. Inte Fridas? Jo, det är på Lucia, 13 december. Okej. Okay. Siffrin då? Några kan siffrin... Det är i mars nu, 13 mars kanske. Det måste jag faktiskt kolla då. 13 mars. Anja då, när fyller hon år? Det är lätt, 25 april. Mm. Pernilla? 15 oktober. Jag då?
7 oktober. Samma som Mattias Argin för övrigt. Varför vet du det? Nej, men det är vissa, datum fastnar huvudet ibland på mig. Så inte alla på något sätt. Ja, verkligen. Ja. Alltså, SVT Sports egen Rain Man. Ja. När fyller du år? 4 oktober. Mm. Den var ju liksom Victoria Rebensburg, Tessa Worley och yes, och Jeanette Targin. Ja, det är kanelbullens dag. Ja. Bra, den är med. Ja. Du är med. Sa du 13 mars på Mikaela Shiffrin? Ja, jag chansar på det. Ja, det är rätt. Det var det. Yes. har du hört vad vi har pratat om? Ja, födelsedagar. Ja. Hittills har han räknat upp alla våra. Shiffrin, Frida, Hargin och Hargin igen. Både Jeanette och Mattias, Tessa Worley. Sifferminne kallas det för. Men jag kan verkligen inte alla, utan det är mest liksom naturligtvis släkt och vänner och arbetskamrater kan jag en hel också, men ja, åka kan jag inte så många, men några har jag fastnat. Har du, men att du kan min födelsedag, är det för att du är min chef? Det är jag ju inte. Är du inte? Nej, det var en nyhet som du avslöjade för mig, det kände inte jag till faktiskt. Är jag det verkligen? Men jag har hållit igen i 2 veckor här nu. Nej, men du måste ha varit min chef någon gång. Eller är det inte på något sätt är du väl min chef? Säkerhetschef. Nej. Jag är säkerhetschef här. Ja. Jag är säkerhetschef här. Jag ska till att alla kommer ut om det börjar brinna. Ja. Det är inte så mycket att göra hittills. Nej. Ja, det är ju då när du glömmer kaffet där, då blir jag ju lite nervös. Ja. Men nej. Kjell Andersson kanske är min chef då? Nej, tror inte heller. Jag vet. Olof? Ja. Tänk att du inte vet. Ja, men det är ju ganska många chefer. Oj då. Nu blev när fyller det. Olof år då? Ingen aning. Kjell Andersson då? 11 februari. Men herregud. Ja. Liksom för övrigt... det var någon mer. Nej, jag kommer inte på. Det var 9 februari. Ja, just det. Ja, men det sa du ju häromdagen. Ja, men det beror på att jag... Påminner du Pernilla? Ja, fast hon visste faktiskt. Du visste om det. Ja, men du sa det ändå innan hon sa någonting. Ja. Kom ihåg att Bödvar fyllde år idag. Då satt han med datorn och hade sett på Facebook. Ja. Vill du dela med dig av den här lilla söta historien om din dotter, apropå det här med födelsedagar? Vilken av alla historier om min dotter tänkte på nu? Du har varit hemifrån heter det. Ja, just det. Ganska många födelsedagar. Min yngsta dotter som numera är 19, och hon var kanske en 5-6 år någonting. Så hon satt i badkaret så hörde hon ropa på sin mamma som satt i vardagsrummet. Jag satt väl någon annanstans. Jag hörde bara, mamma! Mamma! Ja. Varför gifte du med pappa egentligen? Fanns det ingen annan? Och vad hon menade med det var att hon fyller nämligen år i februari när alla mästerskapen är. Så jag är aldrig hemma då. Mamman alltså? Mamma fyller år, ja. Och då kände den här dottern att liksom hon ska behöva ta ansvaret för att mamma får en bra födelsedag. Så den här pappan är aldrig hemma. Liksom. Så. Fanns det ingen annan? På lagret. Det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Jag tycker jag också alltid var sur, för jag fick alltid ta hand om pappas alla födelsedagar. Kan du den? Nej. Det kan du inte när Anders Persson? Anders Persson kan jag inte. December. December? Ja. Menlösa... 28. Ja, så det var alltid kliva upp morgon. Vet du vem som fler förlor då? Va? Anna Jelusic. 28 också? Anna okay. Jelusic. Ja, men bråka inte nu. Bråka inte nu med henne. Bra för nu. Tack. Är du med mig, vet du? Vinner i lampan, typ. Ja, det gör det. Säkerhetschefen. Jag kommer här nu. Alla måste bort härifrån. Ut med er allihop. Det är stor dramatik. Oj. André blir alldeles till sig. Ja, men jag känner ändå lite ansvar som tillfällig och petad projektledare. Eftersom att Max Bersell åkte hem. Och som säkerhetschef så säger jag att nu går vi härifrån allihop. Vilket drama. Nej, vi måste ta tipset. Ja, det måste ju. Men vänta. Låt det brinna, ta tipset. Första kameramannen måste bara ställa till mörkret här. Vilket otroligt drama. Oj. Sista nischfarbar ifrån köket. Mm. Det kanske blir rätt ifrån studion också. Mm. Sista sändningsdagen för att bara mera sådär... Så vi vet att vi gick summera tipset. Allt tips. Mm. Då måste jag i så fall ta med den här ju. Ja. Till studion sista dagen. Ja, men det löser det. Bra mellis för dig. Ja. Eller det är ju sista dagen idag. Ja, just det. Men alltså för svenska blir det sista nischfarbar imorgon. Nu ska vi se då. damernas slalom. Shiffrin, Hansdotter, Strachova. Och där satte du ettan och tvåan. Mm. Det är 5 poäng. Det är femma igen. Alltså. Det är tufft.
En, två, tre, fyra, fem. 31 poäng. Anja, du hade Frida som segrare. Ja. Så du hade henne med men på fel plats. Det blir bara en poäng. Jag var tvungen att göra en liten annorlunda pall för att se om jag kunde... Ja, det var en chansning. Mm. Mm. Så, men Mats var för trött. Ja. Det kändes som lite desperation när du presenterade tipset. Jag vet, men jag valde faktiskt mellan Hosp och Sarka, så jag borde ha tagit Sarka. Mm. Det hade varit bra. Ja, Pernilla, du har mitt tips, eller? Ja, då har vi tipset här. Den var bra också. Schifrin Hanstotum, alltså. Mm. Ja, 5 poäng där då också. Då är det 5 till mig också. Då ska vi se om vi får rum med mina poäng. Nej, inte för att det var så många, utan för att det är drag. 3, 4. Nej, så ska jag. En poäng då. Då leder du mig. Oh, ett race kvar. Inför avgörandet. Ja. 32, 31, 22. Då står det mellan dig och mig, Viberg. Kan inte ha någon sån där grej, kan inte ha någon sån där grej sista tävlingen att det är dubbla poäng bara för att liksom Anja ska alltså okej. Ja, det är bra. Det är en riktig tävling som jag gör. Man kan inte hålla på att ändra reglerna mitt i. Nej, det håller jag faktiskt med. Oj. Då ska jag tippa herrslalom. Ja. Oj. Kan inte ni prata lite grann om hur det är att ta emot en medalj så där som Frida gjorde igår kväll. Har gjort. Det är en ganska fin medaljceremoni. Vi var ju när Jessica tog. Ja, det är tråkigt att Sebastian låg ifrån bara. Och Frida igår kväll också då. Hur var det då? Ja, det var... Kan du berätta lite hur det var? Ja, det var väldigt pampigt. Ja. Det är väldigt... Ni ska ju snart iväg och titta på det. Det här är ju första gången som vi inte direkt sänder Nyx Farbar, utan den här gången när vi inspelar för att ni ska skinna ner på medaljutdelningen. Men vi äter ändå frukost. Ja. Vi äter alltid frukost, hela tiden, dygnet runt. Jo, men det är pampigt och det är jättemycket folk faktiskt och musik och de står ganska högt upp på en scen. Och, ja. Har ni varit med om något konstigt själva någon gång när ni har fått någon medaljutdelning? Jag har haft kungen och drottningen med mig på ett olympiskt medaljceremoni bakom scenen. De hade vippen så långt ifrån så att de ville uppleva det lite närmare. Ja, fick de hänga med dig? Ja, precis. Så, tror jag drottningen hjälpte mig att fixa till så det allt satt bra och sådär. Så sen så dök de upp liksom sådär från sidan när jag stod tom medaljen och tummen upp. Så. Kul. Sånt gillar du, Pernilla. Absolut. Du är svag för kungahusen överallt i hela Europa. Man ska vara stolt över speciellt svenska kungahuset. De gör ju otrolig reklam för Sverige. Det finns nog ingen bättre reklampelare. Inga kommentarer. Inte du. Vi tar det sen. Okej, okay. Nej, vi går inte in på det nu. Nej, vem är det som skriver? Det var Björn. Andrea Björn i dag. Okay. Sista. Var det? Björn. Björn igen. Ska jag lägga bort den? Ja, jag kom på en konstig grej när det gäller det där med jobbet där. Med, vem som var din chef? Med konstiga namn. Aha. Jag trodde väldigt länge att det fanns någon på SVT som hette KC. Ungefär som PG och... Ja. Men KC visade sig efter ett tag bara att det är en förkortning. Ja. För kopplingscentralen. Men när man jobbade på kvällarna med Sportnytt då. Ja, men så var det någon, det var något inslag som skulle skickas hem eller skickas iväg någonstans. Ja, då skulle man ringa till KC och kolla bara att det funkar. Ja, så ringde man. Jag tyckte, fan, KC han jobbar jämt. Men så var ju ingen... Vet du när KC fyller förresten? Nej, kan vara i april. Nej, det går inte. Akronym, kallas inte för det? Akronymer, förkortningar. Det var det vi letade efter en annan gång. Kort lite då. Efter vad det hette. Jag har något sånt efter det ordet. Mm. Ja. Hade vi något mera? Det är tippat för sista tävlingen. Ja. Säkerhetschefen är läget under kontroll. Det ryker inte längre så jag tror att vi kan klara det. Ja. Okej, då kör vi. Bra. Ja, där får du ta slut. Pyr sin farbar.